allihopa! Idag spelar mina kompisar William och Victor lite Call of Duty. Här får ni hänga med dem. Goodbye för mig då! Hejdå Victor! Om ni undrar så är William den nere och Victor är den där uppe. Hur fan visste jag det? Men imorgon ska jag åka hem till Jocke och Jonna. Nej, du ska inte. Jo, bara så ni vet. William tror inte så mycket på mig. Det kanske ni inte heller gör. Men jag ska i alla fall det. Jag ska vara med i deras musikvideo. Ja. Sen får ni skriva i kommentarerna vem ni tycker är bäst. Det var jag som kastade den där bomben i slow motion. Det var jag som kastade den där bomben i slow motion. Ja, men snart kommer jag behöva avsluta den här sketchen. För jag ska ju göra en när jag cyklar. Nej! Jag spelar! Det är för att du är feg. Vadå feg? Det var bara William. Nu spelar William inte längre. Kolla, kan ni göra så? Där är William. Där är hans röv. Vad fan? Ja, men det var... allt för den här videon. Hej då. Så kom nu.